God morgon. Klockan är nu 8:50 och jag ska alldeles snart åka till Loftahammar med min kompis. Vi ska typ bada och så ska vi gå på marknad. Och... Jag bakom. Försöker få tag på dig när man får lite undan sängen, men det går inte. Hur går det, Simon? Det här var benmuskler. Nu är vi framme i Loftahammar och vi håller på och bäddar. Sen ska vi gå ner till marknaden, hade vi tänkt. Kolla lite där. Sen ska vi göra ordning oss lite och gå ut och äta på restaurang. Mina kusiner kommer och några kompisar också, så vi ska mysa. Hallå. Titta vad stora de är. Jakten på hallon på någon annans tomt. Är de där? Spring! Snart gå till restaurangen och tänkte bara visa vad jag har på mig. Jag har på mig en kofta ifrån New Yorker, ett vitt linne ifrån Cubus och ett par blåa jeans ifrån Levi's. Och det var va? Nu är vi hemma. Vi har varit hemma en liten stund. Och vi tänkte gå och lägga oss. Och ja. God natt.